är söndag den 7 februari, klockan är 09.36 och jag har varit uppe sedan typ 8:45. David ligger fortfarande och sover. Han har vaknat. He has arrived. Innan klockan 10. Nej men alltså, applåder till dig, Bubbis. Hur ser det gå framåt? Ja men alltså, du utvecklas, du tar mig med storm och förvånar mig varenda morgon. Snart står du där vid 06 och vispar pannkakor som aldrig förr. Du sitter där. Ja, sitter ju jag och snackar lite. Jag lever loppan, va, gumman. Att den får ha ett kigget. På golvet. Ja, det fan vad häftigt. Ja. Som sagt, det är söndag och som ni såg i den lilla intro-klippet så lagade David käk. Vi gjorde tacos i fredags och sen så igår gjorde han någon sån här special där han typ steker tortillabröd och gör någon köttfärsmix och lägger emellan bröden och steker i stekpannan. Och så gjorde han typ en nachotallrik med köttfärs på sidan av. Och så rev han prästost över. Sjukt gott. Och nu kurrar min mage. För nu är jag hungrig när jag pratar om mat. Jag har inte dreglat. Om det är någon som tänker att jag har dreglat eller dreglat. Same, same but different pronouncing. Jag sitter här på golvet. Och det är inte ens ett skämt. Och dricker min morgonköp. Jag ska precis trycka igång Helene Torsgårdens senaste vlogg. Och tanken var att jag skulle lagt ut min vlogg igår. Men alltså, jag skämtar inte. Igår vet jag inte vad som hände. Min dator, alltså min stationära dator, behövde helt plötsligt uppdatera sig. Alltså det tog, jag skämtar inte, 3 timmar för datorn uppdatera sig. Så jag satt först i 40 minuter och tittade på den och tänkte, den är snart klar. Sen bara, nej. Så jag fick hoppa över på min bärbara dator och redigera där. Och sen så tog allting så lång tid och så var det ju Melodifestivalen igår. Så jag tänkte, ingen kommer titta på YouTube. Och jag tänkte att jag var ändå nöjd med gårdagens vlogg. Jag tyckte det var en så här härlig vibe. Jag tyckte att det var så här mysigt. Och jag promenerade lite ute, jag gjorde unboxing. Jag visade upp lite alltså våra progress här hemma. Och ja, jag var helt enkelt bara nöjd med videon. Så att jag tänkte jag la upp den i morse istället. Så jag gick upp 8:00 i morse. Och jag sitter på golvet. Vi hör. Bäddat upp eller dukat upp eller vad man nu ska kalla. Med bäddat upp säger man väl kanske. Bäddat i ordning. Lagt lite tecken och lite kuddar och lite filtar. Och så får man sitta så här och titta på tv. Nu i typ, vad kan det bli? Söndag, måndag, tisdag. Ja, typ 3 dagar till. Så att ja, alltså man kunde ju haft det sämre. Det är ganska mysigt ändå, det måste jag ändå säga. Men man får ju lite ordagrant träsmak i arslet av att sitta här. Men vad gör väl det om 100 år? Idag så tänkte jag att jag skulle starta igång en vlogg igen. Jag fick feeling och tyckte bara att det var så sjukt kul att, men gud, ska hon komma igenom taket eller? Jag fick bara feeling att göra en till vlogg. Fortsätta vlogga. Och idag ska vi nämligen försöka få ordning lite i det här kaosiga rummet där. Och sen så är planen att vi eventuellt ska försöka ta oss ett varv i alla fall. Om inte 2 varv till soptippen och kasta lite grejer som behöver kastas. Och sen måste vi till Rusta och hämta fler flyttkartonger. För nu insåg jag när jag stod i duschen i morse. Jag bara, okej, det är söndag. Sen är det måndag, vi båda jobbar. Fulla dagar. Tisdag ska vi hämta nycklarna till nya lägenheten. Och sen måste vi vara där på kvällen för då kommer den nya soffan dit. Och sen ska vi ju vara ute. Alltså på onsdag kommer flyttfirman tidigt på morgonen. Och drar igång med flytten. Och då måste ju allting vara nerpackat, såklart. Så att fick lite sån eldröven-känsla idag. Att vi behöver liksom lägga på ett kol. Men det här, det blir bra. Det blir bra. Nu ska jag starta lugn om morgon. Nu ska jag starta den här morgonen lugnt och sansat. Genom att titta på en 34 minuter och 20 sekunder lång vlogg från Helene Torsgården. Klockan är 11:51 och bilen är minst sagt fullpackad med skit. Så att nu ska vi åka till soptippen eller återvinningsstationen och kasta en väldans massa skräp. Sen ska vi åka hem till Felicia och leverera hennes kamera. För hon har ju köpt min lilla vloggkamera som jag nu inte längre behöver i och med den här kameran. Och bilen är tom. Vi tar med oss kartongerna som vi har tömt. Alltså vi har tömt ut innehållet och tar med oss dem tillbaka hem så att vi kan återanvända dem flera gånger. Men alltså vi är så effektiva nu. Nu är jag på bra humör. För att det är inte kul för David att vara med mig just nu. Jag är nog inte den roligaste personen att hänga med under flytt och sådana här saker. Jag blir en grumpy ass bitch. Gud, men vad menar du? Se till att bara ge mig mat och dryck så jag håller mig flytande, eller på att säga. Och nu så ska vi, antingen åker vi till Felicia nu och lämnar hennes kamera, eller så tar vi en vända till hem och hämtar. Vi kör en vända. Så kör vi en vända till och sen tar vi Felicia sist när vi är helt klara med detta sorterande och kastande.
Klockan är nu 13.29 och vi står just nu i en McDonald's drive-thru-kö. Och vi ska köpa lite lunch i och med att vi känner båda att energinivån börjar sakta dala. Cabin crew, prepare for landing. Så att vi ska köpa lite käk och sen ska vi åka till något så glamoröst ställe som Rustas parkering för att äta upp maten. Och sen så... The glamorous life of David and Jacob! Och sen ska vi åka ut till Felicia och leverera min gamla kamera som hon ska köpa av mig. Så nu är vi lite på ute på äventyr. Nej, vi ska in på Rust också och hämta flyttkartonger som vi pratade om igår och imorse. Vi ska köpa med oss lite flyttkartonger hem. Och sen blir det bara... Vi har kastat typ... Så mycket, vi har åkt två vänder med fullpackad bil. Med allt ifrån gammalt porslin till möblemang som vi inte längre får plats med eller kan ha. Och som är för fult för att liksom säljas, alltså typ slitet. Om någon är nyfiken på varför David inte vill vara med idag i vloggen. Så sitter han alltså här bredvid, men han är inte riktigt bekväm. Han känner sig inte så fin med sin mössa. Så nu ska vi äta. Jag har beställt några hamburgare, tre små sådana här vanliga hamburgare och en cola. Så nu sitter vi här på... Rustas parkering och ska äta lunch. Så att glamorösa livet av David och Jakob för tillfället. Vi har inget bord snart, inget köksbord. Nej, vi kommer äta på golvet hemma och det vi äger i stort sett är en säng. Men det blir bättre snart. Vi är nu inne på Rustas som sagt, där vi kollar på mattor. Här är den här mattan som vi kollade på här om veckan. Jag måste prata snabbt nu för det är copyright musik. Men det här ser ut att bli. Antingen blir det i vardagsrummet eller under sängen. Vi har hittat henne. Gumman. Hej! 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 I was at the wrong place at the right time. 'Cause suddenly there you were with those bright blue eyes. Då är vi hemma igen och jag tänkte visa er hur långt vi har kommit. Här inne ser det inte ut som jag har kommit så jättelångt, men jo, lite. Igår var det fullt med grejer här uppe, så det har vi packat ner. Jag har gjort en resväska och sen är det lite rörigt här. Jag ska göra mer ikväll. Sen kommer man in här. Här är då vår lilla myshörna, aka soffan. Ja, allting är lite rörigt helt enkelt. Och här är då min lilla datahörna. Vi skulle försöka skruva ner de här gardinerna. Det är skitstöriga sådana här gardinstänger. Där man måste skruva ovanifrån för att ta loss stången och kunna dra av gardinen. Man kan alltså inte bara häkta av den. Skitirriterande. Så pappa hade något specialverktyg som han får ta med sig till mig när han ska komma och hjälpa oss att flytta nästa vecka. Så min lilla arbetsyta ser ut som kaoset. Så här står ju förut mitt vardagsrumsbord. Det har vi åkt och gjort oss av med. Vi har gjort oss av med tv-bänken. Den ska vi behålla. Så allt det här ska vi behålla. Här är också grejer som ska behållas. Det är också grejer som ska behållas. Vi köpte ny matta som sagt. Vi köpte mattan. Vad hette den? Nora va? Grey? Ja, exakt. Nora Grey. Så här ser den ut. Jättefin. Och vi tror att den kommer bli skitbra. Den är 2 meter gånger 2,90. Så 2 meter bred och nästan 3 meter lång. Den ska vi ha under våran säng som kommer på onsdag. Här inne, rummet som har varit kaos i veckor nu, är nu inte längre kaos. Davids tv som vi ska med oss, den här bänken ska tömmas, eller den här, vad säger man, byrån ska tömmas och innehållet ska tas med. Tavlorna har vi gjort oss av med, den här skrivbordet ska med till nya lägenheten och allting som stod här har vi nu då ställt ut här. Så att det blir lite enklare för flyttfirman att ta lådorna och paketerna. Och ta med dem när vi faktiskt flyttar. Så ser det ut just nu, mina vänner. Så här när jag står vid balkongen. Lever vi just nu. I några dagar till. Och ja, mår toppen. Nej, men det blir bra. Det kommer bli skitbra när det väl är klart. Och när det är dags att äntligen flytta. Jag har sagt det så många gånger och jag säger det igen. Gick du och la dig nu? Nej, men... Jag är så kall. Och jag har mest precis. Så du vill inte vara med, det är det du vill säga alltså. Vi har varit hemma hos... vi åkte till Felicia. Och sen så står vi ute och pratar med henne. Och det är bara 5 minus. Men alltså, jag har liksom, vi har båda blivit kalla genom hela skosulan. Och det är liksom tårna mår skit. Så nu ska jag hänga en tvätt.
och försöka liksom värma upp kroppen igen. För vi var inte klädda för att stå ut och prata, men det var skitmysigt. Så att vi blev fast helt enkelt och stod och pratade väldigt, väldigt länge. Resterande av kvällen blir det till att fortsätta packa lite. Och sen så ska jag redigera den här vloggen, tänkte jag. Och förhoppningsvis kommer den upp imorgon, måndag. Jag tänker att nu är klockan 16.41. Jag ska sätta mig och redigera den här vloggen. Och jag tänker att vi kommer nog inte göra så mycket mer idag som är värt att filma. På grund av att det har blivit mörkt ute. Och det blir inte lika kul att filma när det har blivit dåligt ljus. Så jag tänker att vi avrundar vloggen här. Jag vet inte alls om den makes any sense. Eller om den bara blev vad den blev. Det lutar nog åt att den blev vad den blev. Men i vilket fall som helst, jag är jätteglad över att vi har valt att titta på den. Och nästa gång vi ses i nästa video så är det förhoppningsvis våran empty apartment tour. Alltså det jag kommer att visa den nya lägenheten när den är tom. Så att du får se hur den ser ut. Och det är också första gången vi är tillbaka i lägenheten sen vi köpte den. Sen vi var på visningen rättare sagt. Så att det ska bli skitspännande. Så jag sitter här och sippar på min gamla cola nu. Från lunchen. Som är helt avslagen. Men nu ska jag get to work och redigera den här videon. Så tack så jättemycket för att du har tittat på den. Och tills vi ses nästa gång, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care. Bye!